nästan. Grabbar, jag tar det på första försöket bara. En relativt varm, sett till hur den här sommarens väder har varit, morgon här på Åkersberga idag igen. Det är dags. Det är ett bra tecken för den här rundan. Jag sa det, ska jag sätta det på första försöket? Det är dags. Team Kopsnurre tillbaka för ny fyra manna scramble. Kommer direkt stekheta efter senaste segern på Rya. Så nu är vi tillbaka. Och i år har vi även fin besök här på Åkersberga. Hallå! Team Kopsnurs fjärde medlem är tillbaka, som ni ser. För er som inte kommer ihåg det, jag kan klippa lite och se hur det såg ut förra gången vi var här. Ja, det är en fyra manna scramble, men som ni ser, vi är bara tre här. Oskar har försovit sig och kommer inte. Så jag sa innan vi drog igång den här outrot här att nu kör vi positiva varv. Bra varv. Och Erik börjar garva. Vi kom sist. Jag skäms. Ja, det är sånt som händer. Men det är ju som så att jag är ju en sjusovare och vaknar inte av någonting. Nej. Det vet vi ju sedan tidigare. Vi fick erfara det senast. Men och grejen var ju att jag led så mycket mer. Och vädret var ju så jävla dåligt. Så jag gick ut och sprang nästan en mil i spöregnet bara för att straffa mig terapi själv. Bara för att straffa mig själv. Det gav oss ingenting att straffa dig själv, kan jag säga. Exakt. Det sög i 18 hålen. Jag ska gå igenom lite regler. Det är lite nya regler för i år. Det är fyra styckna. Vad heter det? Fyra stycken obligatoriska utslag per person, varav ett måste vara på en par trea. De har sex par treer här, så det betyder att det kommer vara två stycken par treer som är frivilliga, men fyra då där vi har ett tvingande utslag. Så jag tänker att jag kommer tracka de här utslagen i videon så att man håller koll på hur vi ligger till där längs resans gång. Det är en väldigt kul grej, ja. Kan man säga. Starthål 16 idag, par 4. Det innebär att vi kommer ha hål 18, 1, 2 och 4 som är par femmer. Fyra stycken av par femmer ganska så tidigt på rundan. Så vi kommer behöva sätta ribban högt direkt ur startblocket här. Trots blött då. Ja, lite synd att ha par femmerna så tidigt när det fortfarande är daggigt ute. Man hade ju gärna velat ha dem lite senare när det har torkat upp och blivit lite varmare. Men det är ändå det är ändå de lite kortare par femmorna ändå. För tar 15 så ska spela sist. Det är ju den längsta. Exakt. Så där har vi lite stant fördel. Men historiskt sett, vi har sex slag per laget idag. Och om man ser historiskt sett så brukar vinnarlaget här ligga på 18 under netto. Så det betyder att vi kommer behöva gå 12 under brutto för att få vara med och kriga om segern här idag. Så att vi håller koll på läget, men vi kickar igång helt enkelt. Vad säger vi? Nu kör vi. Nu kör vi. Nu kör vi team Kopsnurr. Nej. Ja, en sak, om man väljer den vars slag man väljer här måste man, den första måste gå först. Precis, så om vi väljer mitt slag måste jag slå först och spela bollen som den ligger, så jag får inte placera. Så jag gick precis över vattenhindret här, lite svårt att filma för det är bara vatten bakom. Men vi har 40 meter på flaggan här då. Snyggt Erik. Kom ner då. Åh, härligt. Jag kommer faktiskt ta lite styr på dig. Ja, ganska rakt. Ja, det var rakt. Helt rakt. Ja, kör igång. Får man avsluta dem? Ja. Sådär. Det är så jäkla orkande skit. In lite.
Ja, alltså den där, det är roligt att... Alltså kom igen då. Åh, oh, bra Peter. Alltså att ha en sån där bra börjmöjlighet på den här part... Jag tror att det här måste ju vara den svåraste part 3 på den här banan ändå. Mm. Ja, jättebra putt. Den är ju om den hade varit lite hårdare än. Han gick rakt på. Bra Peter. Men det såg linjen. Ja, den viker lite höger. Ja, vi kör lite lösare här. Det faller där och det faller här. Okej, kolla vad här bara ligger upp. Ja, rakt på bara. Oj, vilken push. Det är orimligt att man väntar så länge med att slå ut. Ja, klockrent Peter. Fasken vad bra du gör det. Var kort den där? Ja. Fast den rullar på. Men det är motvinden alltså. Jag tror det här blir bra. Okej. Ja, kicka höger då. Ja, för där jag vill ha ja. Ja, men du är jättebra. Den där gör vi birdie på. Ja, snyggt Peter. Nej, den här bollen är störig. Jag pushar mig. Ja. Du har den här Peter. Jag tror på dig. Vackert! Egen birdie! Ja, fan, vi behöver spela. Vi behöver spela här. Det är bra. Det är lugnt. Den är bra. Den är mitt i fairway. Den tar vi. Vi tar den. Den där är skitbra. Vi tar den. Ja, här har de ju satt upp ett snöre då. Som, ja, det kurvar sig lite här, men följer mitten utav fairway. Här ser vi min boll, är relativt nära ändå. Precis här vid 200 meters markeringen. Men det var någon som redan hade lyckats krita upp sig 0,5 meter från. Så den där är lite mer än en meter. Ja, hoppas vi kan lägga upp oss för en bra potentiell igelmöjlighet här. Jättebra start. Kändes proffsigt för det här slaget. Nej, det var riktigt synd. Fan på ett fint slag. Lite mer vänster. Ja, den hade varit så bra om det var mot flagg. Faller av där. Ja. Du får mycket mer fall med exakt. Putten. Så Erik, om du puttar så måste du hålla upp den lite mera. Ja, och lite, ta i lite mer. Ja. Den där fringen äter upp. Mm. Ge den här en chans nu, Erik. Och du fick du kasta din pick där. Bakom bagen. Det är en chans.
chans. Kom nu då. Kom nu då. Bra försök, Erik. Ja men si. Si! Eller vänta, vänta. Si! Ska det vara magiskt? Ja, det kan inte bli bättre. Det kan inte bli bättre. Johan. Jag sa Johan, om den inte är magisk. Varför det var jag tvungen att dra till vid en magisk? Johan, det där är så jävla snyggt. 182 meter har vi kvar här på andra slaget. Jag måste slå först då, igen, för vi tog mitt utslag. Jag har massa jord på bollen. Jobbigt. Men spela bollen som den ligger i den här tävlingen. Första versionen. Som min boll hjärteren. Den är på. Bra start. Nej, kort. Vad tog du? Femma. Men det var inte en helt ren träff det där. Nej, men det, jag vet inte om det var något med. Om jag kan skylla på jorden eller inte. Stansen också. Jag var ju nära några sådana här när vi spelade på sparren, Erik. Ja. Jag tror 2-3 stycken i alla fall. Gud vad den bet. Ja. Vad följde här? Alltså. Den bet som tusan och gick upp höger. Ja, mitt på bara. Det det. Alltså förlåt. Det, det jag fattar. Jag fattar inte, Johan, din boll. Om du landar över här så är det... Ja, mitt på bara. Orkar de. Bra boll. Orkar. Ja, den där är ju... Det är den dagen kvar. Men... Ja. Bra. Ge en chans nu, Erik. Ja, nu har vi ett bra läge. Ja, kicka då. Ja. Jag vill bara inte ha kort. Ja, bit då. Nej. Lycka höger. Bra försök, Peter. Ja, bra. Bra. Fint, Oskar. Bra. Jag ska putta en gång också bara. Nu såg jag bra. Ja, väldigt bra slag. Jag tror det var slag. Mm. Ja. Jag tror jag skulle få in den. Fan. Det är ett bra slag, Peter. Ett bra slag. Oj, den är väldigt mycket högre. Vänster. Ja, måste vara. Ja, annars har varit ganska bra annars. Ja, jag känner det. Jag vinklade klubban. Kom igen då. Orka. Nej, stanna. Mm. Oj. Oj. Oj, oj, oj. Mm. Den där kan bli bra. Nej. Ja, höger om. Jag tar lite fart bara. Mm. Ja. För att inte tappa för mycket. Mm. Ja, bra försök. Jag tror jag föll mycket i början. Du tog ändå ja, exakt. Mycket. Det var det jag läste. Och sen... Du tog i mycket också. Ja, det var exakt det jag läste. Wow. Då kom det mycket, eller? Ja, du såg hur mycket jag tog i också. I början ja, viker den lite. Ja, och framförallt tanke på hur mycket du tog i. Och ändå tog den så pass mycket. Ska jag marka ändå? Ja, så lite grann också. Kolla nu, grabbar. Ja, verkligen. Ja, håll upp mer. Måste hålla upp mer där. För det är där den kommer i början. Ja. Johan, min kommer inte lika mycket som din. Men jag körde ju hårdare. Bra. Oskar. Den där som jag gav dig. Jag var lite orolig för det lilla trädet. Att han skulle ta i den.
smalt där. Oj, oj, oj. Fin drive, Erik. Verkligen. Ja, fan, varför levererar ni på samma för? Ja. Jag kan inte ha gjort så jättemycket bättre själv. Nej. Oj, oj, han levererar. Fan, vad bra. Ja, det är bra. Det var dåligt punkt. Ja, bra Oskar. Bra på grinden. Mm. Du får ju bli lite mer. Ja. Ja, det är en bra putt, Peter. Ja, jag försökte. Var ska du? För mycket mer på grinden. Var ska du? Johan, du sa... Jag läste att det föll höger. Ja. Din stack ju höger jättemycket. Ja. Vänster koppkant. Jag höll min vänster. Man spelar inte bra. Nej. Kom igen nu. Show the Johan. Men håll upp den. Ja. Håll upp den. Ja, bra slaget. Markar du? Ja. Oj. Gud vad du trycker in då. Det är andra gånger jag gör det. Ja, jag ser det. Sen får du ge oss. Bra. Där, ja. Där har vi något. Så ja. Där har vi något. Den trailar. Och hio, hio, boom. Nej. Nej. Va? Helvete. Så mycket backspin. Jag tror att jag hade den där varit på green. Ja. Där. Då hade vi haft perfekt uppförsfot på den här. Ja. Bra linje, men den där vill vi inte putta på. Be aggressive, be aggressive. Jag låg under släppet på. Fin putt, Oskar. Det är bra att Oskar får ta den där. Med? Mm. Ja, det är så bra. Kickande höger så den kommer ut. Borde ja. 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 Ja, den ligger fortfarande nere i... Ja, den tappade en del meter i diket där. Alltså, den kom inte ut riktigt. Det kan vara att den är mask där, det är det som är grejen. Men är den inte det så det är fortfarande ett jättebra slag. Ja du Oskar, den här kan bli bra. Bra boll. Ja, det ser bra ut va? Ja, inga problem. Där, nu rullar den. Ja, du gör det fint Oskar. Jag tror att den är ganska lång putten, men det är en jättebra Oskar. Jättekul. Att jag får upp den där på. Ja. För att jag tyckte först att du siktade jävligt mycket. Ja, men den kommer som du ser hur du står också. Ja, jo, absolut. Ja, det är en bra putt. Den är i om den orkar. Den är i om den orkar! Nej! Skojar du med mig? Vilken bra putt du gör, Erik! Alltså, vad... Hur kan den där falla av? Hur går den runt? Den är bakom hålet! Den ligger bakom helt. Alltså, men den var rakt på dig, typ. Ja. Bra, Erik. Nej, det är så gott. Peter, för fan var du tar i dag? För fan! Alltså, jag är tilt. Ja, den där ska inte... Ja, det där ska inte vara möjligt. Oj, den är hård. Ja, den går då. Fall. Nej, bra slag, Peter. Putta i din. Absolut. Ja, bra. Den där... Var inte kort. Den hade varit bra, den hade varit hårdare. Vad händer? Jävlar. Vilka olika vågar han fick.
är bättre. Det är sant. Mm, kan bli bra den där. Ja, lite tidigare. Bra försök, Erik. Ja, eller är... håll upp den lite mer va? Den där gör vi par på. Ska du, Oskar? Jag kan. Ja, jag har tagit över Eriks sista placering. Ja, fattar. I puttingordningen. Ja, det är nog en jäkligt bra linje, men ja, hade du dragit på den där? Bra försök, Peter. Tar du bort den? Det är bra. Ja, du har en helt annan linje. Ja, svårt där va? Vi ska ta min så att det... Som går i. Akta flaggen. Det var lite väl långt. Oskar, du får äran att stänka i paret här. Jajamän. Liten koppstör. Den ser jävla bra den där. Det är ju svagen. Ja, här är bra svagen. Okej, det har vi. Kör vi gärna. Easy bird. Easy birdie på den här. Den där ska vi ha i alltså. Nu har vi nedslagsmärket. Ja. Bra försök. Nu kan vi däremot lyfta ur. Jag vill inte ha flagg. Ja, det är svårt. Det var ganska straight forward. Ja. Nej, jag såg inte. Okej, nu kör. Nej, kör du. Jag har ju tagit över fjärde. Hur ställer Peter? Jag såg inte. Rakt. Var den rak? Va? Peter följer vänster. Nej, rakt. Håll och höger koppkant då. Är det. Men du puttar från andra sidan markeringen? Nej, samma. Snyggt. Erik för klatsch. Snyggt, Erik. My man. Very, very nice. Johan, dra in. Du med, Oskar. Ja, den där tar vi med största sannolikhet. Ja, push it. Bra. Jag jobbar länge. Bra, Oskar. Lite torrare nu också. 90 fairway i alla fall. Förra året där flaggan var i backen. Det brukar alltid vara där i tänkan. Ja, gud vad bra det var. Jag trodde den var jättelös. Nej, det är nedförsbacke. Ja. Ännu mer, håll upp. Ja. Erik, Johan. Ska du välja Erik? Mm. Jag städar av den. Nej, ta upp när jag skiter i det. Bra Peter. Sparet säkrat. Nej. Ja då, den har. Nej, du slår en bra Erik. Snyggt försök. Ja, den var lite hårdare hade den där suttit. Ja. Du har putt i jaget, eller? Ja, nej, ja, Johan, du är inte kort i alla fall. Men det är ännu mer. Oj. Hej ho. Bra Oskar. Kanonslag. Det kommer vi köra på. Det kommer vi nog göra om inte någon annan lägger upp någon bil. Bra Oskar. Jag går inte, jag lägger min sikte var mer vänster.
där då? Den där är på. Mm. Oh, nice one. Mm. Okej. Okay. Lite shawty. Okej. Typ höger kockkant eller? Mm. Ja, den är i om... Två där som heter. Nu kör den. Ska du städa av den här eller? Ja. Så, en kopp. Okej, vänta. Oskar. En och halv kopp höger. Bra, tack. Ser den faller lite där? Syn, bra försök. Ja, den är lite vänster. Ja, ja. Så att du är med. Det är... Nej, slå den här rakt på Erik. Jag glömde ta med uppfört. Ja. Tog inte med det bräken. Ja då, den har chans. Nej, bra försök Erik. Jättebra putt. Ja, liten update här då. Har vi gått lite sådär idag. Haft lite koppsnurr ut. Så kan man väl sammanfatta det. Tror det blir tufft att ha någonting med segern att göra idag. Så vi får se om vi kan i alla fall komma någonstans i toppen om vi gör några birdies här på slutet. Vi är också på den nivån att vi har några utslag kvar på Erik och Oskar, så att vi har fått offra en del längre utslag, eller vi ska säga, just för att vi måste jämna ut dem. Så nu är vi två par tre kvar då, och ett måste Oskar stå för. Känner du någon press, Oskar? Nej, jag gick och kissade precis så. Helt rätt. Jag känner att allting är i ordning. Ja, helt rätt. Det här är ju, det här ska ju tydligen vara banans lättaste hål, så jag tänkte jag lägger upp den här. Ja, inga konstigheter. Vi krigar på. Jag tyckte bara Oskar och Oskar slog en 8 och blev så. Jag slår 135 min 8. Jaha, okej. Okay. Ja, där har vi något. Där är bra. Där har vi någonting. Jag tappar helt upp den. Alltså, vi kommer ta den där. Ja. Den, det kan jag ju lova dig. Ja, snyggt Erik. Jo, jävlar det. Nej, jag kände att jag pushade. Det var en push. Ja. Erik, vad din föll mycket. Jag har nu utanför vänster sidan. Jag skulle säga att du skulle sitta här. Ja, exakt. Det är bra. Så är det. Snyggt, Johan. Johan! Ja, bra smäll Erik. Ska jag strunta i att slå eller? Ja, gör det. Jag borde vara lugn. Ja. Jag struntar i att slå. Det måste ju vara mer fine. 6. Aj. Den där är blöt. Den där är... Det är så dåligt så är det sjukt. Ja. Vadå, jag är bara ärlig. Ja, men jag... Lugnt, jag, alltså, jag tänkte jag skulle bara slå en... Kom igen. Jävligt karskrikt. Varsdöttande. Det var ett bra slag om hålet låg där borta. Exakt. Den lilla detaljen. Där. Varför står jag rakt när jag försöker få den här drån? Studs. Ja, men den är torr. Den ligger där borta. Vi gör par på den där. Alltså, så typiskt. Mm. Ja, det är lite långt då. Ja, det är där. Om den sitter där nu, men nu kommer den rulla ner. Ja, den skruvar där. Ja, den stannar där. Ja. För mycket skruv, det var inte så mycket vänster. Ändå. Det är bra. Det var bra. Ja, bra ska. Lite kortare bara. Vad har du markat? Men det är det som är grejen. Alltså, du måste landa den liksom precis i början av grinen också. Jo, jag vet. Jag ville landa på foregreen. Ja. Ja, men att ta svängen lite i början där. Ser du där?
Min kommer börja. Såja, hej. Nej, så jävla bra gjort. Då är vi uppe på sjätte och sista par trean då. Och ja, vi tog ju ändå Eriks på förra som ni såg där, för han hade en kort birdie putt som sen även resulterade i en birdie, så det var helt, helt okej val. Kanske banans svåraste par trea nu tyvärr. Och det hänger på Oscar. Hoppas att han har nerves of steel. Vi får se. Ja. Jag gillar att vi slår här ifrån. Ja, det var vad gör de för något? Erik, limma upp den här på green bara. Det ligger ju bra där. Nej, det går långt. Nej, den är över va? Absolut, det är för långt. Dåligt. Vad sjukt. Bra Johan. Jag går ju rimligare att lägga den där i alla fall. Och så är det tack för att vi. Ja grabbar, jag missade. Ja, jag slog den dåligt. Så. Peter, gå och hämta din putter nu, sluta. Nej, det är lugnt. Det är en dubbelbocker. Sluta. Nej, jag tappar fokus helt. Det är klart att jag sätter den här. Vad fan är det för fel på er? Tyst. Hur ska jag säga? Vad håller vi på med? Om du ligger en där och frågar vad vi gör. Alltså, fan, hur kan han putta den här? Ja, det är så bra. Fan, vilket där har vi en kille med nerver. Ja. Den här är jättebra vinkel. Bra vinkel. Lite så här mitt emellan två längder, va? Eller klubbor. Det är så 80% svagare. Det är svårt att kontrollera dem. Då kommer skallningarna istället. Där då. Är den också för lång eller? Hoppas den bajtar lite. Det är bra. Det är bra. Att det känns så löst. Ja, men du, det är väl bra att du gjorde det. Ja, men ni ser hur ännu mer. Ni ser mycket jag här uppe. Fan vad den rann ner sen. Varför kör du så löst? Droppar ni koppen eller? Johan. Tänk på att jag är, nu är jag kopphaj här, med den lösheten. Shit vad den bara rullat sen. Föll inte, så mycket. Alltså, inte från dig? Nej. Jag är ju närmare kullen på den sidan. Det är ändå typ, ser du, 20 cm. Missar du på högersidan? Ja. Mm. Mm. Oh my god! Det där var äckligt nära. Det är och sjuk är lite. Oh my god. Det är fortfarande lite. Ja, det går inte att göra. Det är verkligen. Du har linjen, Oskar. Ja. Oj. Ja, nu tar vi Johan stappen. Ja, du får den där, va? Det ser ut som att jag gick i gräset först.
Fan, ser ni kanten där? Mm. Ja. Oh! Det är Klas. Ja, det är bra. Kalas Klas. Så en... Vad sjukhet är det inte? Då är det väl bunker nästan det va? Det är inte så. Den kom upp på... den här någonting. Men det... Jag tror att det är ganska långt kvar till flaggan. Jag slog den lite konservativt. Det är mer för att vi kan knocka den. Ja. Kicka. Ja. Nej, vad synd. Nej, sista. Ja, sista. Den hade kunnat bli riktigt bra om den inte tog in någon fringe. Det där var taskigt. Johan, om jag träffar din boll, då får du bjuda på öl för att du inte orkar gå och markera. Ja. Alltså, bjuder du på en öl nu eller? Jag tycker fan att... Det är dom. Alltså Isbjörn. Oskar. Oh my fucking god alltså. Att du ska uttala ordet och så slår det. Ja, det är fan skämsel. Oskar, jag har some här. Explanation to do. Så, ställer jag upp mig och kör. Lycka till. Thank you. Thank you. Ja, men då vet vi. Fall vänster och jag höll den lite för lite. Så en och en halv kopp kanske? Ja, nej, inte så mycket. En kopp. Mer eller? Jag måste kolla. Alltså, jag, jag siktade inte så, men... Precis, men det är också hårt för att... Oj, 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 oj! Snyggt. Snyggt. Bra, Oskar. Well played. Och nu är spänningen olidlig. På fantastiska 52 slag så på Jönsens Boys. Mikael Eriksson, Lars Wiklund, Pontus Gahr och Eva Ljung. Sjukligt bra. Det var det. Ytterligare en... Team Kopsnurr prestation i böckerna. Gick inte hela vägen idag. 59 slag då, netto. Som ni såg precis, vinnarna gick in på 52. Jag lägger våran slutgiltiga placering som vanligt här. Kan ni se hur det gick för oss. Erik, du får sammanfatta varför det gick som det gick. Lite kort. Ja, det var framförallt på... Vissa, alltså inspela hjärnen framförallt och batterierna. Ja. Det var det som förstörde för oss. Exakt. Utslaget på liksom driver och sånt, det var inte faktiskt några problem. Utan nej. Det var inspel framförallt. Ja. Framförallt batterierna. Och ja. Så hade vi en tråkig boogie på en, eller vad säger jag, ja, den här boogien var ju... Men sen så, vi... Den går inte till historieböckerna, den lämnar vi utanför, eller? Vi hade aldrig kunnat... gå minus 7 extra, alltså göra 7 birdies till idag. Nej, det vi hade omöjligt. Det jag håller med. Så det är för lågt. Vi säger grattis till vinnarna och tackar Åkersberga för idag. Lika trevligt som vanligt den här tävlingen. Ta nya tag inför nästa år. Jajamän. Ja, tack för att ni kikat hörni. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det bra tills dess.